Nästa beräkna värdet av 3 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ x för följande värden på x. Så vi ska titta på a där. Så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ 0 där då. Det här är 0, så blir det 1. Så 3 gånger 1 är ju 3. B. Så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ 3. Okej. Det betyder så här, så att vi har ju a upphöjt till negativ x är lika med 1 genom a upphöjt till x. Den som vi kommer att använda, så har vi 3 multiplicerat med 1 genom 2 upphöjt till 3. Och då har vi 3 gånger 1 är ju 3. 2 upphöjt till 3 är 8. Och 3 åttondelar, en åttondel är ju 12, 0,125. Så det är 0,375 hoppas jag. Ska titta. Ja, det var sant. Okej, C. Där har vi negativ 2, så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ 2. Och då har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 2 istället. Så har vi 3 multiplicerat med 4, så har vi 12. Och sen D. Så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till negativ 1. Så har vi 3 multiplicerat med 1 genom 2. Alltså 3 halvt, det blir 1,5.